Oh, välkommen. Tack, tack, tack. Och du heter Hilding Norby. Hilding Norby var namnet, ja, tack. Roligt att få vara med. Att, det är man, inte ofta vi får nå ut. Vi kan nå ut till så många fårälskare. Men nu när du är med i det här programmet, kan du förklara lite om din växtfärgning? Jo, jag har färgat. Jag färgar ju inte växter, utan det är många som har ringt till sällskapet och funderat. Jag har till exempel i förra veckan hade vi en som ringde in och ville ha bruna tulpaner. Och det kan vi ju inte stå till tjänst med. Det var roligt. Ja. Men du har nu din utställning som du har Procination, du har haft uppe på Gotlandsdagarna i Huddinge. Och du ska då visa olika steg hur det blir från tacka till mosse. Ja, det tackar vi för. Jag måste säga att stockholmarna, Huddingeborna, de var väldigt intresserade att få reda på då hur det går till alla dessa olika steg här till exempel. Ja, vad är det här då för det första som du visar upp här? Det är själva skinnet. Så det är mjukt och fint, men det är inte mycket att ha i övrigt liksom, om man inte gör något av det. Virkar, stickar, man måste ju först bearbeta det. Ja, och nästa steg då? Ja, det är man lämnar in det till malungsbåden och så äter ett tag då. Så kommer det tillbaka en sån här, om man lämnar in en tacke då. Ganska snyggt. Och det, jag måste säga att stockholmarna var godomligt intresserade av de här. Den här, det är en riktig, en butlemossa kallas den för. Den är då från Butle, så kunde... Ja, och då är det intressant att man kan se hur folkdräkten har spritt sig världen över då. Och det är där själva växtfärgningen kommer in. Den här är ofärgad, ska vi säga då. Ja, den är ofärgad för er som har svartbyta apparater. Och, men det kan ju kanske vara trist att gå kring i bara en vanlig butlemossa. Så du har färger då? Och vad har du färgat den i för växter då? Det är fullkomligt naturliga färger. Kadmium. E411. Och ja, det finns. Vi har brukat ta en tall som man rör ut i strösocker. Och det är den röda nyansen. Den vita låter jag vara som den är. Med lite klorin kanske. Oh, och sen har du nästa steg då. Jag ska berätta om den blå. Det kommer från krossade blåmusslor. Som vi brukar samla ihop då tonvis ute på stranden då. Jo, nästa steg, och det är det som är det tragiska. Och det är där vi vill ju att utvecklingsfonden ska sponsra oss lite där. För måhända är denna mossa väldigt trevlig och på många sätt gör väldigt typisk för Gotland. Men efter första tvätten så brukar det bli lite problem. Och det är ett problem som många växtfärgare säkert känner till. Många herbariumägare skulle ge sin högra hand för att få en växtfärg som satt fast lite bättre. Om man tänker sig en gran är ju grön året runt. Oavsett om det regnar, den blir ju inte grå. Ja, det blir den ju till slut. Men det är ju där vår vädjan då, tack vare det här programmet, till utvecklingsfonden och till regeringen framförallt, att kunna sponsra då vårt lilla, ja, ska vi säga, mer hobbybetonade växtfärgningssällskap. Och att vi skulle då vilja säga gärna en 70-80 miljoner i min ficka om det går för sig. Ho. Det var det. Och